don't remember. Jag är så skönt att säga att man inte är 50 längre i varje fall. Vi är mogna! Ja! Vi är mogna grabbar i övre medelåldern. Sådär ja! Men nu ska vi göra det! Du kan man göra det! Soon to be 60. Nästa när han har stämt klart här. Ni vet den där känslan när allt är åt helvete. Typ varje dag. Från man till den skivan. I'm gonna die.